Hej! Hej! Det är Per. Och Göran. Ja, vi ska alltså vara på Intiman. Vad det lider? Vad det lider? Men that's life. Ja, en slags livsbiografi på, ja, vad ska man säga, 60 minuter. Ja, 58. 58 minuter. Ja, 58 minuter då. Mm. Och ja, det blir en salig blandning av det Sinatra faktiskt, och lite Elvis kanske också, och sådär, och lite bland lite Orbis så. Ja, lite olika. Och ja, vi tänkte så här bara för att det är så jätteroligt att vi ska få göra det här, så tänkte vi ge er ett lite smakprov så att säga, och det säger jag. Och det säger du. Mm. Ja, alltså, och det säger jag. Ja, det säger du. Ja, det säger jag. Ja, alltså inte. Ja, det säger jag. Ja, jag menar, och det säger jag. Aha, och det säger jag. Ja. Ja, och det säger jag. Världen! Vi spelade in en adventskalender i Kroatien. I tre hela vintrar hade jag teaterprogram i Kärleksodysséen. Vi skulle bilda en familj, tänkte jag. Och slaven i vår gansma åt och krona och då väcker vi och misstin och diskorna och då paklar i tårna åt och slåna och då väcker vi och misstin och diskorna. Det kom nästa stanna kärka dansa oss i Sato Juche Ostaviana, Lago Possi, Dova Prosto, Ibo Duce, Ricia Ista, Cesto Sito.